problem det där. Nej, det är inte. Inne? Ja, precis. Jag tror vi kommer in och kan köra runt här. Svänga in där. Yes. Det är lite turbolag på ettan. Ja, jag märkte det. Så det är bara att vänta. Det kommer. Ja, för då kommer han. Kommer. Farten är det inte så trevligt att köra in en sån där. Små framspoiler är inte coolare än dyrt. Ja, det är ju det. Det är väl en rematch på den där. Ja, får köra igen sen bara. Man märkte att började plocka in där. Ja, starten blev lite svårt. Ja, det blev lite svårt det. Jävligt jämnt. Fan vad jämnt då. Så den är... Ja, typ, jag vet inte. Antingen min bara går sjukt sämre eller så blir den jävligt bra. Ja. Fan vad är det? Tänk på den med stenskotten, ja, här nu också. Det är inte bara sjukt.